Den här turneringen har dragit igång. Här bilder från Argentina, Serbien, Montenegro där Cesar Delgado satte ettan. Argentina med Saviola på bänken hade lekstuga i första halvlek. Kili González satte 2-0 och sen var det dags för Carlos Tevez två gånger om. Först med vänstern, sen med högen. Målen inom en minut. 4-0 i paus blev till slut 6-0 för Argentina. Ja, trots att invigningen sker först på fredag är det redan full fart i Aten.